What's up allihopa, välkomna tillbaka ska ni vara till en ny video på min kanal. Jag vet att det är länge sedan jag laddade upp. Och jag ber om ursäkt. Jag jobbar, sommarjobbar nästan heltid. Jag umgås med barnen nu när det är sommarlov. Jag streamar på Twitch nu för tiden och försöker bygga upp min community där. Så för er som har missat att jag streamar på Twitch, länken kommer finnas i beskrivningen. Ni får jättegärna gå in och följa mig där också, så kommer ni kunna se när jag streamar och så vidare där. Funkar mycket bättre med notiser där än vad det gör på YouTube. Men det är inte det handlar om idag, utan idag ska vi lira Minecraft. Här står jag med ett snyggt highskin på i en egen värld. Jag kommer ingenstans. Jag sitter fast i en liten spåningruta. För det här går ut på att man ska klara achievements. Ju fler achievements du klarar, desto längre kommer du och desto mer expanderar världen, om man säger så, så att det går längre och längre. Så första achievementen är väl att öppna min inventory. Så ser ni, den växer. Och vi kommer åt träd. Det jag vill att ni ska göra är detta. Kolla, nu växte det och vi fick en kossa. Att vi fick wood. Det jag vill att ni ska göra, det är också att hjälpa mig. Ni som har spelat innan och även ni som inte har spelat än. Om ni kan komma på idéer, hjälpa till och bara ha det allmänt gött i kommentarerna. Jag kommer försöka svara på så mycket som möjligt. Där uppe ser ut som att det är någonting också, ja. Floating islands typ. Crafting bench är väl en achievement tror jag. Yes, då växer det ytterligare lite till. Vad har vi sen? Svärd. Kan vi göra. Pickaxe kan vi göra. Och en diamond hoe. Jag har inte spelat så supermycket Minecraft. Så att om ni tycker att det är något jag gör fel. Eller något som är konstigt. Eller vad som helst. Så absolut, by any means, bara säg till vad jag gör fel eller om det är något som ni tycker borde göra bättre, helt enkelt. Typ kasta iväg den. Den kistan kan ju faktiskt få stå kvar där. Där har vi en till. Och en kyckling fick vi också, det visste jag inte, det såg jag inte ens. Vi ska också göra en spade och ta oss neråt. För det är ju så. Vi kommer ju liksom ingenstans. Så det enda stället vi kan gå är uppåt eller neråt. Nu vill jag samtidigt försöka hålla koll ifall det kommer någon sapling. För det... Vi vill ju fortsätta plantera, tänker jag. Out to Minecraft. Jag kommer inte ens ihåg hur man bygger sig neråt. Där kommer vi kunna göra en stenpick också. Vilket också är en achievement om jag inte är helt ute och cyklar. En fråga till er också. Är det så att man låser upp fler achievements? För kollar man inne på achievements just nu så är det ju inte... Det är inte mycket. Det är inte många. Men jag har för mig, och det lilla jag har tittat på detta, det är att det kommer mer och mer achievements liksom. Coal är ju jäkligt bra. Och de utanför kan jag inte mina. Vi fortsätter med lite coal. Plus att ge XP. XP kommer vara bra senare. Jag för mig att det även är man ska döda Ender Dragon. Man ska göra de här bitarna också. Så att vi behöver XP för att kunna enchanta och så vidare. Även där en fråga. Det är någon som har kört detta någon gång. Sen får ni gärna lämna kommentarer vad ni tycker om hela grejen. För detta är någonting man kommer kunna fortsätta med lite senare. Ja, det är fattande. Ja, det helt ute och cykla. Behöver vi ingen trä just nu så vi gör en. Det är nog ingen achievement men vi kan ha en då. En sån kan vi ta. Och en sån. Gör vi av sten. Nu kanske jag
egentligen gjorde överklass med tanke på att jag inte vet vad jag behöver, men hej. Men hejo. I med den där. I med detta där. Jag skulle gjort en furnace med, för jag kommer behöva äta snart. Vi hämtar lite till sten bara. Lite sten. Vill ha min trapp fortfarande. Och kol. Då gör vi så bara för att sätta igen lite. Detta var ju andesite. Det är jätteintressant. Jag vill ha cobble. Men samtidigt bygga mig neråt. För att jag tror det kommer rum här under. Sen längre ner. Ju längre ner man kommer. Oh, iron med. Iron är riktigt nice få nu redan. Det vill vi ha. Alltihop. Hur är min trapp? Jag är nog på rätt spår, tror jag. Nu har jag vatten. Fast det är till vänster. Så det är inte säkert jag kommer åt den. Vi sticker upp och fixar en furnace. Där hade vi mer kol. Det vill jag ha. Och kolla om jag fick någon sapling. Det fick jag nog fasiken inte. Ingen idé så länge. De här vill jag liksom inte döda för att om inte jag är ute och cyklar så kommer jag behöva dem sen också. Jag kör på normal difficulty för jag vet inte hur svårt det är, om jag ska vara helt ärlig, och hur svårt det blir senare i gamet. Skulle vilja ha vatten här så man kan få wheat som man kan plantera. Jag fick väl frö, va? En. Det har jag inte där, det har jag där i så fall, ja. Rabbit här, rabbit. Sluta putta på mig. Där fick vi mer. Acquire hardware, nice. Och en ny kista. Potatis är jäkligt bra. Då kan man också plantera om vi får lite vatten. Och jag har ingen mer. Jo, pinna. Jag ser vad det är jag behöver. Bara för det är väl en pickaxe i iron. Är det inte så? Nej, den är tagen. Bow. Jo, nu har jag låst upp mer. Ja, jag tänkte väl det. Nu händer det grejer här alltså. Men vad behöver jag iron till? Diamonds. Smälten iron ingot har jag tagit. Det är i början. Vi ska bake bread. The lie. Cowtipper. Repopulation, precis. Jag vill inte döda dem. För att då kan jag inte breeda fler sen. En pigs fly. Monster hunter. Jag hade ju bara döda ett monster. Helt sonika. Catch and cook a fish. Need to go deeper. Return to sender. Need fire. Vissa av de här kommer vara svåra. Alltså. Som... Bara för att ni ska fatta lite, jag har aldrig dödat Ender Dragon, jag har aldrig dödat en Wither. Jag vet vad det är, och jag vet hur det funkar, men jag har aldrig gjort det. Men frågan är om jag behöver iron just nu till någonting. Frågan är om vi ska bara spara det lite, eller om jag behöver armor. Oh nej, jag kan ju inte fråga er IRL. Kanske skulle livestreama detta istället. Kommer nog behöva mycket iron senare dock. Vad är zombiesarna? Jag hör ju dem. Jag har lite fusk på där också, ser ni längst ner till höger.
Jag ser var de är någonstans. Mycket kol är också bra. Ännu mer iron, ännu bättre. Jag skulle göra en iron pickaxe bara för att det ska gå lite snabbare. Monsterna där. Här, här. Var det en creeper där också? Ja, två till och med. Ja. Mm-hmm. Bra start. Vi öppnar upp här lite så ser vi lite. Har vi lite större yta att jobba med. Och mer kol. Kol kan vara rätt skönt att ha sen till... vad heter det? Facklor är det jag försöker komma fram till. Hey, World Border Expansion. Let's go. Det är något monster som håller på att kväva sig själv med. Oh, det är en baby zombie där med. Det är ganska stor risk att jag dör också, känner jag. Utan armor och allting. Vi fick Monster Hunter. Då frågan är om vi har fått något nytt här uppe då varje gång vi får en achievement. Eller om det bara är vissa achievement som gör att man att det spånar typ kor eller kycklingar eller så vidare som jag fick innan. Och jag undrar om du kan spåna mobs här uppe med. Ägg är ju fasiken major key. Plus att vi snart är vid vattnet, vilket betyder pam, vi kan farma. De tar vi ut, för de kan vi slänga in här på en gång. Den tar vi ut, den kan vi göra dick. Dick, dick. Dick. Sitter jag och säger dick, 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 dick. Am I stupid? De slänger vi in där, för vi behöver food. Vi slänger ner dig där. Double. Double trouble. Eller, nej. Det gör vi nog inte. Vi ska ha två, en på det hållet. Sen kör vi nog det här i radet. Så har vi en här för typ sånt här. Blocks i den. Blocks i den. Nu har jag ju inget mer trä. Var får vi nästa trä, tror ni? Kom igen. Kom igen. Nej. Jag måste ju ha mer trä. Här är en kista. Lite långt bort än så länge. Där är trä. Och där är en kista. Och där är en kista. Nej, som sagt. Vi behöver trä för att kunna... Hallå, eller? Gör mer sticks och backlor och så vidare. Slänger vi oj, voice crack. Nej, slänger vi allt skräp än så länge. Jag har fått tre kycklingar. Var fan kom den tredje ifrån? Äggen kan ju, ja, man ska baka kakor och grejer med det, kan väl vara jättebra att plocka upp alla ägg, tänker jag. Och spara det, vad har vi för achievement att satsa på nu i närheten? Känns som att jag behöver komma till vattnet för allting. Tagen, destroy a monster, kill a skeleton with an arrow from more than 50 meters. Uff. Den är rätt lång alltså. Diamonds är det väl att gå på.
on a rail, travel by minecart at least 1 kilometer from where you started. Den tror jag går att fuska på. Det är inte from where you started, utan man ska bara travla 1 kilometer, så att jag tror man kan åka runt i en ring egentligen. Det krävs ju en 5-10 minuter att bara sitta och hålla in framåt-knappen liksom. Men kan vi få ihop lite rails, då är det nog inte omöjligt. Vi springer ner och kika lite till innan vi avslutar detta avsnittet, avsnitt 1. Av Minecraft Captive. Hallå, eller så kastar jag pickaxen på. Fick panik och råkade kasta pickaxen på. I'm scared. Detta är ju varför vi behöver facklor med. Det inte ser ut så här nere. Jag har ju en bucket. Guys, en hel liten skåta. Ta med en bucket så kan vi fylla vatten, så kan vi börja farma grejer. Måste vara smart ibland. Jesus! Är det en gris blir träffad av blixten? Min gris. Vad fan är gris? What the fuck? Fan, jag blir asrädd. Den kistan, ut med det, in med den. In med dig igen. Hade med iron, där, hade du. Slänger ner det där. Vi kastar väl inte rabbit, för det kommer vara svårt att få tag i då, så vi slänger fler sådana. Vad ska jag med pigmen till? Kan ni komma på någonting som jag behöver han typ? Om jag ska spara honom eller inte? Jag kommer även mina bort taket så att jag slipper ha det i mitt huvud. Shit, en häxa med. Det smäller. Hjälp mig. Måste det vara så förbenat mycket creepers? Åh nej, jag såg inte mitt HP. Jag måste ju ner och hämta det. Åh, lord, jag såg inte mitt HP. Spånade en creeper här nu i trappen, så usch. Jag vill inte förlora mina grejer här redan i början. Kanske att man ska göra lite iron gear. Hjälm eller någonting liksom. Är det en creeper där nere med? Och gör så kommer du ingenstans än så länge. Så tror jag brukar ha det. Alldeles risky så här. Men kan vara värt det om vi får tag i vattnet. Åh oh ja, let's go. Mat är slut. I need more food.
Nej, så buggade så det finns... Mm. Yes, vi tar och avvaktar det här tills nästa gång. Hoppas ni har gillat detta avsnittet av Minecraft Captive. Hoppas ni tycker att detta kan bli en rolig serie. Jag vill jättegärna höra era kommentarer, vad ni tror, vad ni tycker och komma med tips och idéer. Jättegärna. Jag ser själv fram emot detta jättemycket och vill inte ni se det kommer jag fortsätta spela själv. Helt enkelt. Så att lämna jättegärna kommentaren, tumme upp så hörs vi i nästa video. Ha det gott, hej!